Nu kör vi. Ska vi sitta den vägen? Ja. Hallå, hallå! Martin och Avdulla. Tjena, tjena. Fiskmas Adventures. Nu är båda fiskmasarna ute. Äntligen. Välkommen till södra Dalarna. Och för en riktigt varm söndag. Det var ungefär 27 grader idag, men så det har faktiskt blivit lite molnigt, så vi har lite förhoppningar om att det ska bli lite svalare. Vi får se. Först ska vi kombinera lite. Se var vi hamnar. Måste fan kolla vad det där är för någonting ändå. Är det en skyltjävel? Låt oss se. Ser ut som någon typ av grind eller något. Eller är det till och med en jävla släpkärra? Det är väldigt, väldigt... Vad tycker du det ser ut som? Ja, vi ser det där. Ja. Där uppe. Vad fan, det är ett släp där uppe. Ja, men där är bonden. Jag vet inte, är det någon byggnad där? Jo. Fan, det är ju en... Ja, det är en liten laggård den står under, som är gömd i... Eller en, inte laggård, lada. Som står helt gömd i det där. Ja. Ah. Ja, nu har vi varit ute och vandrat i ungefär 3,5 kilometer, kanske 4. Osäkert. Vi har väl bara ett par hundra meter kvar nu ungefär tills där vi hade tänkt att slå läger. Den här rackaren, han har gjort av med 25% ungefär av sitt vattenförråd. Men...
Vi delar ju broderligt, så när han har slut på sitt då kommer han ha hjälp mig och ta mitt. Det vet du, Martin. Så det funkar. Det blir vi två om din jävel. Vi har faktiskt blivit lite besegrade än så länge. Det första fältet vi tänkte slå kamp på, det var inhägnat. Det andra stället som vi retirerade till, det marken var så jävla hård att pinnarna inte ens gick i. Så nu får vi skamset gå med svansen mellan benen tillbaka mot det första fälten som vi gick förbi. Så 1-0 till naturen än så länge, eller ja, 1,5-2-0. Men skam den som ger sig. Ska man släppa dit fältet först eller nej? Och jag fick ett par, två par långa och ett par korta. Det är för långa, ska gå tvärs, eller gott och god diagonal. Ja. Topp i stämningen. Äntligen. Här har vi lilla campingplatsen. Och så ska yttertältet på den där förstås. Ingen dum plats där. Till slut så. Till slut har vi fått upp kampen helt och hållet. Ja, men det var lite fel håll. Var det fel håll? Alltså, vi hade ju helt vilja haft där borta vid typ nystacken, men där, alltså, det var inte så bra mark. Nej, det var ju fint. Det var helt fel mark ju. Men vi har en... Det andra stället, där var jag jättetrött.
Ja. Jag behöver fan ta det här. Det var hammaren jag glömde. Jag tänkte så här under vandringen. Det är någonting som jag har fattat. Ja. Och det är hammar jag även. Jag fick i den där, då tänkte jag det är hammaren som skulle ha varit med. Ja, men vad fan, marken var ju som cement. Liksom. Det är helt sjukt. Ja, men det är en hammare och... Då jävlar. Jag hade slagit sönder dina spikar. Oh, men nu har vi en timme kvar till solnedgång ungefär. Ja. Klockan är 9:15. Ja. Och det går faktiskt... Det är faktiskt ingen nöd på mig. Avve i andra tältet, han har dragit en läktare, en suck, och han har jublat för att få komma ifrån de förbannade myggen. Nej, det är fin håll. Men där kan du inte vara. Kom fram här. Där. Så. Nej. Vad sa du att det? Va? Vad sa du? Solen löser rakt in. Ja, det gjorde det nog. Mitt yttertält är helt blött av kondens. Ja, men jag var ju... Morgon. Det blir en helt fantastisk dag. Förutom efter lunch. Tydligen ska det börja regna lite. Så klockan är väl 9:05 nu. Tänkte göra lite frukost. Det blir varsin sån här. Tackle food bag. Ja, vad det nu där är. Mediterranean breakfast shashuka. Se det små. Så har jag kroka ner innetältet här för att luftas av lite. Jag har lite kondens på det tältet. Det jävla fältet vi sitter i. Ögonen är svullna, de rinner och medicinen har inte riktigt börjat hjälpa en förbannade allergier. Så. Ja, fint väder i alla fall. Än så länge.
kuddar, ja. Lite tjus då. Ligger underlag? Ja. Det ligger i hela ytterfacket. Okay. Det är typ lika stort som kudde eller det där. Det är hopvikt. Men det blåser upp? Ja. För att ni hängde på. Vi ses.